Nalle Puh vaknade plötsligt mitt i natten och lyssnade. Sen klev han ur sängen, tände ljuset och lufsade över rummet för att se efter om någon försökte komma in i hans honungsskåp. Men det var det inte, så han lufsade tillbaka igen, blåste ut ljuset och kröp i säng. Men så hörde han samma ljud igen. Är det du, Nasse? Sa han. Men det var det inte. Stig på, Kristoffer Robin, sa han. Men det gjorde inte Kristoffer Robin. Det där kan jag få höra imorgon, Ior, sa Puh sömnigt. Men ljudet fortsatte. Wow, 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 sa vad det nu var. Och Puh upptäckte att när allt kommer omkring så var han inte så sömnig. Vad kan det vara, undrade han. Det finns fullt med ljud i skogen. Men det här var någonting nytt. Det är inte ett morrande och inte ett spinnande och inte ett skall. Det är inte den slags ljud man gör innan man skriver vers. Men något slags ljud av ett främmande djur måste det vara. Och djuret är utanför min dörr. Det är bäst att jag går ut och säger åt honom att sluta upp med det där. Han klev ur sin säng och öppnade ytterdörren. Hallå, sa Puh. Ifall det skulle finnas någon där utanför. Hallå, sa vad det nu var. Åh, sa Puh. Hallå. Hallå. Jaså, där är du, sa Puh. Hallå. Hallå, sa det främmande djuret och undrade hur länge det här skulle hålla på. Puh skulle just säga hallå för fjärde gången men beslöt att låta bli och så sa han, vem är det, istället. Jag, sa en röst. Jaså, sa Puh. Kom hit. Och vad det nu var kom mycket riktigt hit. Och så stod han och Puh och tittade på varann i skenet av ett stearinljus. Jag är Puh, sa Puh. Jag är Tiger, sa Tiger. Jaså, sa Puh. För han hade aldrig förr sett ett sånt där djur. Känner Kristoffer Robin dig? Ja visst gör han det, sa Tiger. Ja, sa Puh. Det är mitt i natt. Och det är ingen dum tid att ligga och sova på. Och imorgon ska vi äta honung till frukost. Tycker tigrar om honung? De tycker om allting, sa Tiger förtjust. Om de tycker om att sova på golvet så går jag och lägger mig igen, sa Puh. Och imorgon ska vi vara tillsammans. God natt. Och så kröp han i säng igen och somnade genast. När han vaknade på morgonen var Tiger det första han fick syn på. Han satt framför spegeln och speglade sig. Hej, sa Puh. Hej, sa Tiger. Jag har hittat en figur som är precis lik mig. Jag trodde jag var den enda av den här sorten. Puh klev ur sängen och började förklara vad en spegel var. Och sen slog de sig ner för att äta frukost. Så snart de hade satt sig stoppade Tiger en stor klick honung i munnen. Sen tittade han upp i taket och la huvudet på sne och hade en massa egendomliga, vad kan nu detta vara ljud för sig. Sen sa han mycket bestämt. Tigrar tycker inte om honung. Inte, sa Puh och försökte låta ledsen. Jag trodde de tyckte om allting. Allting utom honung, sa Tiger. Det här blev Puh ganska glad för och sa att så fort han hade ätit sin frukost så kunde han ta med sig Tiger till Nasses hus och där skulle Tiger kunna få smaka på några av Nasses hollon. Tack, Puh, sa Tiger, för hollon är i själva verket det som tigrar tycker mest om. Och så efter frukosten gick de till Nasse. Och Puh förklarade att Nasse var ett mycket litet djur som inte tyckte om när man skuttade. Och bad Tiger att han inte skulle skutta för mycket alldeles i början. Och Tiger som hade gömt sig bakom trädstammar och plötsligt tagit språng emot Puhs skugga när han inte märkte det, sa att tigrar bara skuttat före frukost. Så snart de hade fått ett par hollon i sig så blev tigrarna lugna och värdiga. Så småningom kom de fram till Nasses hus och knackade på. Hallå Puh, sa Nasse. Hallå Nasse, det här är Tiger, sa Tiger. Jaså, är det det? Sa Nasse och slank runt bordshörnet. Jag trodde att tigrar var mycket mindre.
Inte de stora, sa Tiger. De tycker om hollon, sa Pu. Och därför har vi kommit hit, för stackars Tiger har inte fått någon frukost än. Nasse sköt över skålen med hollon till Tiger och sa: ta för dig. Sen gick han ända fram till Pu och kände sig betydligt modigare och sa: jaså, du är Tiger. Jaså, min son. Så obesvärat han kunde. Men Tiger sa ingenting, för han hade munnen full med hollon. Efter ett utdraget mumsande ljud sa han: ja, och när Pu och Nasse sa: vad? Så sa han: förlåt. Och gick ut ett ögonblick. Och när han kom tillbaka sa han med övertygelse: tigrar tycker inte om hollon. Men du sa ju att de tyckte om allting utom honing, sa Pu. Allting utom honing och hollon, förklarade Tiger. När Pu hörde det sa han: jaså. Och Nasse, som var ganska glad att tigrar inte tyckte om hollon, han sa: nå, men tistlar då? Tistlar, sa Tiger. Det är just vad tigrar tycker bäst om. Då går vi och hälsar på Ior, sa Nasse. Och så gick de alla tre, och efter att ha gått och gått och gått kom de till den del av skogen där Ior bodde. Hallå Ior, sa Pu. Det här är Tiger. Vilket då, sa Ior. Det här, förklarade Pu och Nasse på samma gång, och Tiger log sitt vänligaste leende och sa ingenting. Ior gick runt Tiger, först från ena hållet, sen vände han och gick runt honom från det andra. Vad sa du att det var? Frågade han. Tiger, sa Nasse. Aha, sa Ior. Han är nyss kommit, förklarade Nasse. Aha, sa Ior igen. Han tänkte en stund och så sa han: när ska han gå? Pu förklarade för Ior att Tiger var god vän med Kristoffer Robin och att han hade kommit till skogen för att stanna där, och Nasse förklarade för Tiger att han inte fick bry sig om vad Ior sa, för han var alltid dyster. Och Ior förklarade för Nasse att han tvärtom just idag kände sig ovanligt glad. Och Tiger förklarade för vem som ville höra på att han inte hade fått någon frukost än. Ja, det var så sant, sa Pu. Tigrar äter alltid tistlar, så det var därför vi kom hit. Ja, så var det därför, Pu, sa Ior. Och Ior, jag menar inte att jag inte ville träffa dig. Nej, visst. Men din nya randiga vän vill naturligtvis ha frukost. Vad sa du att han hette? Tiger. Följ med då, Tiger. Och Tiger tackade honom och tittade lite ängsligt på Pu. Är det här verkligen tistlar? Viskade han. Ja, sa Pu. Som tigrar tycker bäst om. Jojomensan, sa Pu. Jaså, sa Tiger. Och så tog han hela munnen full och började tugga. Aj, sa Tiger. Han satte sig ner och stoppade tassarna i mun. Hur är det fatt? Frågade Pu. Bränns, mumlade Tiger. Men du sa ju, började Pu. Du sa ju att tigrar tyckte om allting utom honing och så hollon. Och tistlar, sa Tiger, som nu sprang runt i cirklar med tungan hängande utanför mun. Pu såg sorgset på honom. Vad ska vi ta oss till? Frågade han Nasse. Det visste inte Nasse svaret på, och han sa genast att det var bäst att gå till Kristoffer Robin. Han är hos Tjengu, sa Ior. Han gick alldeles in på Pu och viskade ljudligt: du skulle väl inte vilja be din vän att utföra sina övningar på något annat ställe? Jag ska strax äta lunch och vill ogärna att han skuttar på lunchen innan jag börjar. Av ringa betydelse och löjligt av mig kanske. Men alla har vi ju våra små egenheter. Pu nickade allvarligt och ropade på Tiger. Kom så går vi och hälsar på Tjengu. Hon har säkert en massa mat som duger till frukost åt dig, Tiger.
Tiger slutade sin ringdans och kom fram till Pyr och Nasse. Bränns, förklarade han med ett brett och vänligt leende. Ja, kom då. Och så rusade han iväg. Pu och Nasse travade långsamt efter. Nasse sa ingenting, för han kunde inte hitta på någonting att säga. Och Pu sa ingenting, för han tänkte på en vers. Och när han hade tänkt färdigt på den så började han. Vad ska man hitta som tiger kan mätta? Om han ingenting äter blir han tunn som en spätta. Ej honing, ej hollon, ej tistlar han gillar, för de fastnar i mun och i halsen de pillar. Och allt riktigt gott som ett djur tycker om, det spottar han ut lika fort som det kom. Men det konstiga är när i skogen han flänger, han verkar vara större än alla vi känner. Tiger hade skuttat framför dem hela tiden och vänt sig om allt emellanåt och frågat, är det här rätta vägen? Och så fick de då slutligen syn på Kängus hus, och där var Kristoffer Robin. Tiger rusade fram till honom. Ja, så där har vi dig, Tiger, sa Kristoffer Robin. Jag kunde tro att du var någonstans här. Jag har hittat saker och ting i skogen, sa Tiger stolt. Jag har hittat en Pu och en Nasse och en Ior, men jag kan inte hitta någon frukost. Pu och Nasse omfamnade Kristoffer Robin och förklarade vad som hade hänt. Vet inte du vad tigrar tycker om? Frågade Pu. Ja, kanske om jag tänker riktigt noga efter, sa Kristoffer Robin. Men jag trodde att tigrar visste. Och så gick de in i Kängus hus. Och Kängus sa mycket vänligt. Ja, kära lilla tiger, titta själv efter i skafferiet om där finns någonting du skulle tycka om. För hon förstod genast att även om tiger kunde förefalla bra stor, så behövde han lika mycket vänlighet som Ru. Men ju mer tiger stoppade sin nos i alla anrättningarna, desto fler saker hittade han som tigrar inte tycker om. Och när han hade letat igenom allting i skafferiet och inte kunde äta någonting av det, så sa han till Kängu. Hur ska det nu bli? Men Kängu och Kristoffer Robin och Nasse stod alla församlade omkring Ru för att se när han tog sin fiskleverolja. Och Ru sa. Måste jag? Och Kängu sa, Ru, lilla vän, minns vad du lovade. Vad är det där? Viskade Tiger till Nasse. Han stärkande medicin, sa Nasse. Han tycker inte om den. Så gick Tiger närmare och lutade sig över Rus ryggstöd. Och plötsligt räckte han ut sin tunga och tog en stor klunk. Och Kängu hoppade till av förvåning och sa, oj! Och högg tag i skeden igen, just som den höll på att försvinna i tigers mun och drog ut den. Men fiskleveroljan var borta. Nej, men tiger då, sa Kängu. Han har tagit min medicin, han har tagit min medicin, han har tagit min medicin, sjöng Ru, som trodde att det hela var ett mycket lyckat skämt. Tiger tittade upp i taket och blundade och slickade sig ideligen om nosen ifall han råkat lämna någonting utanför. Och log ett lyxsaligt leende och sa. Det här, det är vad tigrar tycker om. Vilket förklarar att han hädanefter bodde kvar i Kängus hus. Och drack fiskleverolja morgon, middag och kväll. Och ibland, när Kängu tyckte att han behövde någonting stärkande. Fick han en eller ett par skedar rufrukost efter maten som medicin. Men jag tycker, sa Nasse till Pu. Att han är alldeles tillräckligt stark förut.